Var är vi på väg nu då? Till hotellet. I Peking. Det är Peking, ja. Okej. Det är inte den snyggaste bussen här. Lite smårisig sådär. Nej. Så Jing misstänker att det är skräphotell då. Men okej, vi ska ju bara sova en natt liksom. Så det är väl okej. Men jag vill dock ha middag och... Det brukar det finnas. Jag tror det har varit varenda gång hittills i alla fall. Men vi får se vad det är för hotell. Spännande, man vet aldrig vad man får. Ja, precis. Jag bara, nej, vi hoppar över det här hotellet. Vi checkar in själva någonstans. Ja, ja, huvudsaken de har en dusch och en ordentlig toalett. Så funkar det i alla fall. Gärna lite wifi på rummet också. Eller hur? Men vi är i alla fall på tid. Det var ju inte försenat. Oj, är någon som har problem med bilen där eller? De skjuter den genom spärrarna. Det är inte så dumt. Ja, den är lagom inpyrd den här bussen också. De har nog rökt ett par cigaretter i den. Tror du inte det? Nej. Jag känner lukten. Men. Vi får se när vi kommer fram.